Jag heter Henrik Dahlicke och kommer från en mediesajt som heter Maktimedia. Den drivs av reportrar med olika funktionshinder. Var då någonstans? I Karlskrona. Okej. Okay. Titta in där. Ja, hör. Vet du hur det har gått med Palmespåren? Ja, det har inte gått något vidare. Inget spår har ju blivit har ju lett någonstans. Jag vet ju vad jag tror. Jag tror att det var Christer Pettersson. Jag tror att det är det enda spåret som håller ihop hela vägen. Alla andra spår blir så, de är så kringelkrokiga så att de blir någon slags logisk groda, men Christer Pettersson håller ihop hela vägen. Så jag tror att det var han. Okej. Nästa på samma tema. Mm. Röjde Ingvar Grundborg bort Christer Pettersson för egna syften med Leongruppen? Alltså nu vet ju du mer än jag. Jag vet inte ens vem Ingvar Grundborg är. Så att jag kan inte svara på den frågan. Men det är väl... Det är ju så här det är. När ett sånt här stor händelse inte klaras upp så blir det ju massa rykten, massa konspirationer och massa spår hit och dit. Och man hittar alltid konstigheter i allting. Just det här som du pratar om känner inte jag till, så jag kan inte svara på det. Men som sagt, när man gör en mordutredning, då börjar man på mordplatsen och sen jobbar man sig bakåt. Vad konspirationsteoretikerna gör att de börjar här uppe med ett motiv och så försöker de leta sig ner till motplatsen med olika vägar, så här då blir det lite kringelkrokigt. Och det här låter väl som en sån variant, även om jag inte känner till just den här. Hur blev du intresserad av brott? Ja, det var nog när jag var liten. Jag läste väldigt mycket om brott. Jag läste Sherlock Holmes, läste jag väldigt mycket. Älskade Sherlock Holmes. Och sen så gick jag över och läste deckare. Men så upptäckte jag att de mest spännande böckerna var de som handlade om verkliga brott. Sådana som hade hänt och riktiga utredningar. Och sen när jag började som journalist så försökte jag hela tiden få uppdrag att göra, bevaka rättegångar eller bevaka brott och sånt där. När jag jobbade på lokalradion i Västerås och i Stockholm. Och sen frilansade jag lite för nygamla tidningen, Stockholms-Tidningen, och skrev om brott. Och så på den vägen är det. Sen gick jag förbi, då jobbade jag på ett produktionsbolag som hade startat ett program som heter Efterlyst. Och så skulle de göra om det programmet. Och just då gick jag förbi, det här är faktiskt sant, gick jag förbi min chefs kontor. Och han satt och pratade med TV3 som sa, vi måste hitta en ny programledare. Då sa Pelle så här, ja vänta, vänta. Så frågade han mig, just då gick jag förbi, Hasse, kan du ta över Efterlyst? Ja, för 17 sa jag, utan att tänka. Ja, men jag tror jag har en kille här, så att vi löser det här, sa han till TV3. Och så på den vägen är det. Kommer nästa på samma tema där. Mm. Hur kändes det att sluta med Efterlyst? Ja, det var blandade känslor. Det var ju väldigt vemodigt förstås, eftersom jag hade gjort det så länge, i över 20 år. Samtidigt, och det var väldigt omtumlande för att då hade mina arbetskamrater ordnat en överraskningsfest och så satt det hela, allt det här var väldigt omtumlande. Men sen när jag vaknade på morgonen, jag såg ganska sent den morgonen, och så vaknade jag och så kände jag bara, vad skönt. Det här är jätteskönt, det var rätt beslut. Ibland är man liksom klar med någonting, och för mig tog det över 20 år, men jag kände att programmet är bra, programmet behövs, men kände att jag var klar med det. Jag ville göra något annat. Vilka paralleller är det mellan brottsplats Sverige och Efterlyst? Ja, det mest lika är att vi tar upp olösta brott och så ber vi folk ringa in tips. Det är liksom, det är kärnan i båda idéerna. Sen brottsplats Sverige hoppas vi ska bli bredare än så och behandla brott ur andra vinklar också. Det behöver inte bara vara olösta brott. Det kan vara lösta brott också. Gärna, en dröm som jag har är dels att titta på utredningar. För polisutredningar är ofta väldigt spännande om man går in i dem i detalj. Det är det ena. Det andra, rättegångar också. Rättegångar är väldigt spännande också. Man följer dem och ser dem som ett slags taktiskt spel mellan advokaten och åklagaren. Det är jättespännande. Så det hoppas jag vi ska göra mer av.
Hur har det gått med Lisa Holm-mordet? Ja, utredningen där menar jag. Ja, vad jag förstår så går det rätt bra. Vad jag förstår så tycker de att de har ett ganska bra bevisläge. Men de skjuter ju upp åtalet hela tiden, så vi andra får inte veta något. Så vi får väl se. Nu skulle det ha kommit som idag. Skulle ha kommit ett åtal. Nu är det uppskjutet igen 2 veckor. Så att hela sanningen får vi nog inte veta förrän åtalet kommer. Då vi kan läsa själva och se hur ser bevisen ut. Kan du få in mig, Henrik, i Palmegruppen? Ja, det är svårt, tror jag. Har du någon polisutbildning? Det måste man nog ha. Men du kan ju gå med i den här stora gruppen av privatspanare som är på nätet. Du verkar intresserad. Ja, det är jag. Ja, det är en jättestor grupp som håller på med olika vinklar, olika spår. Så där kan man ju gå med. Och... Tack så mycket. Tack så mycket. Trevligt att träffas. Jag har fått mycket.